I december 1993 avgick PG Gyllenhammar under stort tumult som verkställande direktör för Volvo. Och sedan dess har han fört en osynlig tillvaro utanför händelsernas centrum. Det är inte många som vet vad han gör idag. Men detta har hänt, har inte glömt. Och vi har just nu med oss PG Gyllenhammar per telefon. Hallå PG, du befinner dig alltså i London? Ja, det stämmer. Vad sysslar du med nu? Du, det säger jag inte. Nej, då vet jag inte riktigt vad jag ska. Jag kan säga så här mycket. Jag älskar musik. Jaha. Jag sjunger också själv ibland. Ja, tack då så mycket, PG. Har du sett min lilla katt? Lilla katt. Lilla katt. Den är vit och den är svart. Både vit och svart. Ja, då får vi tacka så hemskt. Mjau, mjau. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss, kiss. Ja, sådär någonting. Ja, tack. Jättefint. Tack. Tack.